En av de största grejerna som faktiskt har hänt mig, det var när en äkta prinsessa önskade mig god jul och gott nytt år. Det var prinsessan Kristina. Hon bor ju där bredvid slottet. Då tyckte jag att det har kommit långt som arbetarpojke från Hökarängen. Jag har fått en sån relation. Jag heter Louis Weber och jag har jobbat som brevbärare alltså i 50 år. Vi ses, Samuel. Ha det bra. Det bästa med det här yrket är väl att det är lite så här fritt. Man får röra på sig. Man får träffa folk och man får gå upp och ner i trappor och leta efter konstiga adressater som inte finns någonstans. Men som kanske kan finnas ändå. Bergsklättring. Ja, om man ska ta något exempel på hur man har lärt känna någon så där genom arbetet då. Då kan jag ju prata om en frisör då, då. Det börjar med att jag går in med posten där. Hej Herbert, här har vi ett litet brev i alla fall. Så sa han vid ett tillfälle att jag tycker att du ser så ovårdad ut i håret. Swish, så åkte jag in i en frisörstol och blev klippt. Han såg ut som en, vad ska vi säga, överåldrig hippie. Hippie, ja precis, från 70-talet. Men jag gjorde ju folk av honom. Ja, precis. Jag går där faktiskt nu också och klipper. Så är det. Vi ses. Hej då. Ibland kan det ju gå fel med saker. Det kommer en hund som skäller ut den kraftfullt. Hotar att ta kött från ditt ben. Då åker man nästan in genom brevlådan om det är en stor hund. Det har hänt några gånger, det är inte så kul. Jag hade en hund i Gamla stan som inte var särskilt väl uppfostrad. Han gav fel signaler. Han viftade alltså på svansen när jag kom. Och det var ju lite synd. Jag kunde inte läsa av det där. Jag trodde han var glad. Men han högg mig. Mm. Men det var inte särskilt allvarligt. Det var en liten tax. Det gick bra. Vanliga misstag som folk gör. Då är det väl så att man har kvar en relation med någon och skickar julkort till och från. Men då har man inte tagit reda på om människan bor kvar. Men man fortsätter ändå skicka och man skriver aldrig avsändare så att det går aldrig att få tillbaks kortet. Jag var 16 år och letade efter extrajobb sådär. Och då hamnade jag här. Och här blev jag kvar. Och det har varit trevligt.